Hej och välkommen. Vi ska ta och titta på den här funktionen och undersöka lite grann hur första och andra derivatan är i de här olika punkterna som är utmärkta a till och med e. Funktionen är då f av x lika med x upphöjt till 3 minus 3 x kvadrat minus x plus 3. Så vi har alltså då ett antal punkter här a till och med e. Och vi ska se efter vad har derivatan och andra derivatan för tecken. Alltså är de plus eller minus eller noll till och med. Och vi börjar då längst bort här vid punkten A. Och i den här punkten så är det så att första derivatan f' av x är större än noll. Och det är alltså så att här är ju lutningen på kurvan positiv. Och är det så att vi tar och slänger upp tangenten där, så ser vi här av tangenten, så kommer den ha ett positivt k-värde med tangenten. Andra derivatan däremot, den här, den ser vi att den är negativ. Och det har att göra med att ju längre upp vi kommer här, desto mindre kommer lutningen att vara. Så att lutningen i det här fallet minskar helt enkelt på kurvan här vid A. Så, den lutar uppåt. Men vi har då att lutningen minskar, alltså andra derivatan negativ. Om vi då fortsätter vidare till punkt B. Här uppe. Så är det så att derivatan är noll. Det är så att den har ingen lutning, den horisontell här. Eller lutningen 0 ska jag säga, den har visst en lutning. Andra derivatan däremot är mindre än 0. För lutningen minskar hela tiden här. Och vi har dessutom en maximipunkt i det här fallet. Och skulle vi då ta och slänga upp tangenten där, så ser vi att det är en horisontell linje i det fallet. Fortsätter vi vidare neråt till punkt C här, så är den lite speciell. Den är en rolig form av punkt. Första derivatan är mindre än 0. Ja, det blir en negativ lutning, det ser vi. Men i just den här punkten så är faktiskt andra derivatan lika med 0. Det vill säga att här ändrar inte andra derivatan tecken. Här uppe är andra derivatan negativ minus. För vi ser att lutningen minskar. Den blir mer och mer negativ. Men här ökar istället andra derivatan, eller lutningen, och andra derivatan är då positiv. Så det innebär att i den här punkten där den byter från avtagande till växande, så är andra derivatan noll. Och det kallas för en inflektionspunkt det här. Vi fortsätter neråt hit till botten och då har vi kommit till punkt D. Punkt D. Vi ser om man kan flytta upp lite grann. Där har vi att derivatan är 0. Andra derivatan är större än 0. För vi har en växande kurva här. Vi har en minimipunkt också. Tittar vi då på hur tangenten ser ut, så ser vi att det är en vågrätt linje här också. Alltså horisontell. Och det är det som utmärker då både minimipunkten och maximipunkten. Och sen har vi då bara en punkt kvar, och det är då punkten E här borta. Där vi har att derivatan är större än 0 och andra derivatan är större än 0. Alltså vi har en positiv lutning, och ju längre upp vi kommer desto mer lutar den. Alltså den blir brantare och brantare. Så att med hjälp av andra derivatan så kan vi då hitta maximipunkter och minimipunkter. I en maximipunkt så är derivatan 0. Och andra derivatan är minus, alltså mindre än 0. Och i en minimipunkt så är derivatan 0 och andra derivatan är större än 0, alltså plus håller som tecken. Skulle ni råka ut för en situation där ni har både derivatan och andra derivatan lika med 0, då måste ni göra ett teckenstudium och se efter vad har derivatan för tecken före och efter den punkten. Troligtvis är det en typ av teraspunkt, men det finns andra delar av funktioner som kan ha både första derivatan och andra derivatan lika med 0. Men med det så lämnar vi då alltså derivatan.
Tack för den här gången.